Pappa tog en bild på mig en gång för att det såg så läskigt. Med ena ögat står framåt och andra ögat går åt vänster. Sådär. Ser ut som en riktig exorcism. Ja, men typ. Hej, jag heter Adna. Och jag heter Hannes. Och det här är saker du aldrig vågat fråga någon med epilepsi. Jag har själv epilepsi och vad svarar man när någon frågar vad det är? Hjärnan skickar ju elektriska signaler ner till kroppen och när hjärnan skickar för mycket elektricitet så börjar hjärnan att krampa och det är därför kroppen kan skaka ibland och det är då man får en kramp. Hur utspelar sig era anfall? Ibland skakar jag och ibland så bara står jag stilla typ. Jag brukar ju känna på mig ett par sekunder innan jag får ett anfall. Och sen så blir jag helt stel i kroppen. Så försvinner jag i ett tag. Och sen så kommer jag tillbaka. Och sen så är jag lite sluddrig i munnen. För också så här déjà vu typ. Så man så här, nu vet jag vad som kommer hända. Om 5 sekunder så kommer den här personen komma in här typ. Jag kan känna en specifik lukt typ som egentligen inte ens finns. Kan man känna av ifall man är på väg att få ett anfall? Yes. Jag känner av det ungefär 3, 4, 5 sekunder innan. Man känner att det kryper i händerna. Och då säger jag till mina kompisar, nu håller jag på att få ett anfall. Och shit, han får ett anfall. Jag har ju typ samma. Alltså jag känner så här, oj, nu blir jag liksom svimfärdig. Nu snurrar allting typ, jag kan inte stå upp. Och jag känner så här, jag får blodsockerfall typ. Och svårt att prata. Ja, alltså jag kan inte prata, jag får inte fram ord. Alltså jag bara står och bara... Tungan säger inte det man säger. Nej, exakt. När hade du ditt första anfall? När jag gick i 5:an så kollapsade jag. Och så ramlade jag ner. Då så började jag skaka. Och så visste inte mina föräldrar vad det var för någonting. Och så åkte de till sjukhuset. Och så efter det, sen dess har jag haft epilepsi. Jag fick mitt första 2018. Och då så var det på Svenska mässan. Så det var en sån här hundmässa. Så att jag sprang för mitt liv. Och då så ramlade jag ihop. Och så kom det en kvinna och bara, jag är läkare, jag kan det här typ. Och sen så kom ambulansen och sen så har vi epilepsi i genen alltså. Hur ofta får man ett anfall? Jag får det ungefär 1 gång i månaden. Oj. Jag får inte så många, eller så här ibland, men jag får ju ganska stora. Skäms ni av att få anfall? Ja, jättemycket. Otroligt mycket. Varje gång. Jag hade ju insparken nu i höstas. Den är 3 veckor. Så alla dagar så sa jag inte till någon att jag hade epilepsi. Och den sista dagen klockan var 2 på natten. Och då fick jag ett anfall. Och ingen visste att jag hade epilepsi. Så att alla var så här, oj, vad händer nu? Vad händer nu? Liksom. Men jag ville inte att de skulle veta för då hade jag skämt så mycket. Att, så här, ny elev och det är hon med epilepsi. Ja, och det är också så här, när ska jag säga? För man vågar inte säga det. Och så råkar man, så tänker man, nej men jag kommer inte krampa ikväll. Och så krampar man ändå framför en massa främlingar. Och de blir jätterädda. Och så blir de jätterädda. Och så tänker de, vad händer? Det är ju det att så här, jag tänker att folk bara ser min epilepsi och inte den jag är. Och det går inte att göra det så skymundan heller. Nej. Jag har försökt och när jag känner på mig att jag får ett anfall så tänker jag alltid så här, okej, jag ska göra det lite i skymundan. Om jag tittar rakt fram då kanske de inte märker, men det går inte. Det ser äckligt ut hur man än gör. Är du rädd att få ett anfall under sex? Nej. Jag har ju fått det 2 gånger. Oj. Jag förvarnade henne ena gången. Och då gick det bra. Den andra gången hade jag inte förvarnat innan. Nej. Och då gick det inte bra. Nej. Det var liksom... Hon blev skrämd. Och så fortsatte. Och jag hade ju en sån här déjà vu. Jag hade ingen sån här aning om vad som hände. Så jag bara fortsatte. Ja. Hur känner du att ditt minne påverkas? Med vänliga hälsningar från en fellow epileptiker. Mitt minne har ju förstörts jättemycket på grund av min epilepsi. Jag har ju tappat många gamla minnen. Många barndomsminnen har försvunnit. Alltså eftersom att jag inte får så många anfall så påverkar inte så mycket, alltså mitt minne så mycket.
Blir ni triggade av blinkande ljus på TikTok? Alltså, jag har gjort EEG. Och då blir inte jag... Då har de kollat att det är inte den största anledningen till att jag får ett anfall. Jag blir triggad av stress. Och inte ätit och ingen sömn. Det är där jag får anfallen. Nej, jag blir inte triggad av blinkande ljus. Jag går ju på klubbar och liksom där de med sina strobes och grejer. Jag blir ju triggad av ingen sömn, alkohol, inte tagit mina tabletter framförallt. Upplever du att du går miste om saker? Ja, det gör jag. Jag kan inte vara ute på natten lika sent. Och jag vill ju kunna dricka alkohol. Ja. Och jag vet att det låter barnsligt att säga, men jag dricker inte alkohol. Jag dricker inte alkohol alls. Nej, inte jag heller. Och det låter jättebarnsligt, men när man är 23 år så vill man faktiskt kunna dricka alkohol. Jag går ju miste om jobb ibland. Jag har ju fått så här nej till jobb. Jag vill jobba på en skola. Och då ringde de sen till mig och sa nej, men du får inte jobba här för vi vill inte ge barnen trauma att du ska få ett anfall framför dem. Och jag säger, men inte bättre att de lär sig typ lite. Och så jag tycker att det är ändå lite särbehandling. Att jag som har en sjukdom som jag inte kan rå för inte får ett jobb på grund av det. Och sen vet inte jag heller hur jag ska göra i framtiden. Jag vill ju jättegärna kunna ha barn. Tänk om jag går med en barnvagn i en nedförsbacke, får en kramp och släpper vagnen. Det vill inte jag vara med om. Nej, nej. Jag har ju folk i min släkt som har epilepsi. Ja. Och de har ju barn, så att det är ändå ganska bra. Men jag är också, jag har ju fortfarande inte kunnat få skaffa körkort. Ja. Så det är ju lite stressande, så jag går ju miste om det körkortet. För man måste ju vara anfallsfri ett år. Ja. Kan det hända att man får ett epilepsianfall när man sover? Vet man vad som händer då? Ja, det kan ju hända. Jag hade det väldigt mycket förr i tiden. Men hur vet du att du har haft ett anfall i så fall? Jag vaknar med huvudvärk och jag skakar i sängen. Och mina föräldrar kommer in och att jag skakar. Hur vill du att främlingar agerar hjälper dig när du får ett anfall offentligt? Det bästa är ju att så här, lägga en på sidan typ. Lägga något mjukt under huvudet. Och inte lägga någonting i munnen som folk tror att man ska göra. Inte hålla emot heller. Nej, man precis. Ska inte hålla emot man ska inte hålla emot anfallet. Men om anfallet blir farligt, alltså när det går över det vill säga 3 eller 5 minuter, då kan man ringa ambulans. Har du sett hur en anfall ser ut? Vet du hur de ser ut? Nej. Jag har inte vågat. Men jag såg pappa tog en bild på mig en gång för att det såg så läskigt. Med ena ögat står framåt och andra ögat går åt vänster sådär. Det ser jätteläbbigt ut. Det ser ut som en riktig exorcism. Ja, men typ. Så jag var så här, nej. Alltså jag har varit med om folk har så här filmat det typ och lagt ut det. Eller så här, det var någon som filmade och så såg jag det på TikTok sen. Så jag var så här, man ser mig få ett anfall på TikTok och så hade folk kommenterat typ så här, oj, jag bara scrollar förbi för jag klarar inte av den videon. Jag panik alltså. Har du någon gång fått ett epilepsianfall på allmän plats? Ja, det var ju mitt första då. Sen har jag fått en i skolan också. Ja, jag får det i princip bara på allmän plats. Ja. Alltså bara när jag är ute med vänner. Jag tycker det är jäkla jobbigt. Så jag försöker lista ut vad det är jag gör fel när jag är ute med vänner. Det är bara då jag röker. Så jag tror att jag ska försöka sluta röka. Har ni skadat er någon gång under ett anfall? Jag har ett litet ärr på näsan här. Jag var ung och så gick jag i korridorerna och så fick jag en kramp och så ramlade jag och så i en... Skåp, typ. Precis, i ett skåp. Ja. Så på kanten. Nej. Och så slog jag i och så började det blöda. Så. Aj. Min bästa vän har epilepsi. Hur kan jag på bästa sätt stötta henne? Jag har sagt inte nämna dem. Inte nämna att man har epilepsi. Inte så mycket. Alltså inte så här. Du kan hjälpa henne vid anfallen. Men inte gå runt och så här tänka på att hon har epilepsi hela tiden. Verkligen. För man vill inte bli påmind om att man har det. Speciellt inte av sin bästa Verkligen. vän.
det är en sjukdom som man nämns, som tar upp hela livet. Ja. Man behöver ta tabletter morgon och kväll hela tiden. Man vill liksom inte bli påmind av sin bästa vän att vara det. Men man kan ju tänka på så här: okej, min bästa vän har det, jag får ha det i huvudet, men inte nämna det för personer eller nämna det för någon annan typ riktigt. Tack så jättemycket för att du ville komma hit och svara på alla frågor. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.